vi ska prata om polisattacker. För ännu en gång så har patrullerande poliser blivit attackerade. Natten till igår i Vårberg i södra Stockholm kastade 10 maskerade personer brandbomber och stenar mot polisen. Och tidigare i vår har vi sett liknande stenkastning mot poliser i Gislaved, i Småland, Örebro, Uppsala, Borlänge, Norrköping och även i nordvästra Stockholm. Lena Nitz, ordförande Polisförbundet, hur reagerar du på det här som hände nu senast? Ja, jag blir ju både rädd och orolig för att mina kollegor och mina medlemmar inte ska kunna komma hem till sina familjer en dag. Det är en väldigt obehaglig känsla. Varför händer det här just nu? Det har hänt under en lång tid skulle jag vilja säga. Att stenkastning har blivit vanligare och vanligare. Men det har också förändrats så tillvida att det har blivit, det har eskalerat. Från stenkastning både till den handgranat som slängdes under bilen i höstas. Och nu också molotovcocktail som det rördes om här. Man funderar på vad det är som håller på att hända, för det är inte bara poliser utan man brukar prata om att det är blåljuspersonal. Det har även varit mot ambulanser till exempel. Och det är ju verkligen allvarligt därför att det här är ju både för säkerheten för de som jobbar där och så ska in och göra både ingripanden och hjälpa personer som är i nöd och behöver hjälp. Och att man då inte kan att man då inte kan trygga det för de medborgarna som bor där och också den arbetsmiljö som poliserna befinner sig i, det är allvarligt. Men hur går diskussionerna och samtalen bland poliserna? Ja, så det här är ju att behöva gå till jobbet varje dag och inte veta om man ska kunna återvända hem till sin familj och inte vara skadad eller allvarligare än så, det är naturligtvis en otrolig påfrestning för mina medlemmar. Hur ser du då? Hur löser man det här så att det blir en rimlig situation för de poliser som måste ta itu med de här händelserna? Ja, det finns ju flera delar. För det första är det ju så att de poliserna som går till jobbet nu, de måste ju få en arbetsmiljö, utrustning, att man har en metod. Alltså det vill säga att man är flera poliser som åker in i de här områdena och gör de här ingriparna som behövs då. Också att det blir fler poliser som jobbar i de här områdena, som är nära medborgarna där, som kan bygga relationer och det är mer långsiktigt. Det är en resursfråga idag och också ett politiskt beslut att tillsätta mer resurser. Därför vi har polisbrist i Sverige idag. Men hur ska man göra för att liksom öka antalet poliser? För det låter ju som att det är det ni behöver. Ja, vi behöver fler poliser. Både de poliser som jobbar där idag, som idag också blir tagna till andra arbetsuppgifter, som alltså inte får jobba där. Till exempel vilka behövs. Arbetsuppgifter då, tänker du? Ja, alltså det behövs ju när det är kommenderingar, fotbollskommenderingar, erosionsfestivaler. Alltså andra. Ganska krävande insatser. Ja, då tar sig personal ifrån de här områdena som behövs vara där i de här relations- och långsiktiga arbetsuppgifterna. Men också fler poliser i övrigt, därför är polisbrist idag. 3-4 poliser funderar ju på att sluta och var fjärde polis letar aktivt efter ett annat jobb. Här behövs det vidtas åtgärder. Ja, men vilka åtgärder? Vad behöver ni? Ja, vad vi behöver är att vi behåller de poliser som vi har och att vi får in fler poliser. Och att behålla de poliser som vi har, då måste det finnas arbetsvillkor i form av lön, arbetsvillkor, arbetsmiljö som gör att det är värt att stanna. För det tycker man inte idag. Men om man tittar på den här senaste tidens händelser, är det så att det nu uppkommer situationer där det kanske till och med blir för farligt för poliserna att åka dit för att de är för få? Ja, så kan det ju bli. För det är otroligt allvarligt i så fall. Det är otroligt allvarligt, det är det jag också säger. Just både för mina medlemmar som jobbar där, där man vet att det här är någonting som händer, det är vanligt. Det är inte ovanligt att det här händer. Det är en vanlig vardagsföreteelse att det kastas stenar på polisen. Och som men vi kan polisen säga, nej vi åker inte, det här är för farligt. Vi måste vara fler. Ja, det är klart att vi kan göra och det är det som är metoden nu också, att man kan inte åka på vissa av de här arbetsuppgifterna som man har därför att man måste invänta att man är tillräckligt många för att göra ett säkert
arbete där. Och då fördröjs då hela insatsen? Då fördröjs hela insatsen, och det är ju till syvende och sist alltså en demokratifråga. Att vi kan inte trygga de medborgare som behöver vår hjälp i de här områdena eller de här tillfällena. Att vi kommer i rätt tid. Tack Lena Nitz från Polisförbundet. Vi ska byta ämne.